Mina damer och herrar, vi befinner oss i Checkmin City. En måndag natt mot tisdag morgon. Det är den 31. Tisdagen den 31 juli år 2012. Här sitter jag i våran uteservering. Klockan är strax 01.02. Och håller på med lite remote control av lite servrar i Sverige via Telenors mobile internet. Vi har basstationen som ligger någon kilometer härifrån, precis uppe på en kulle, men verkar som hastigheten kan gå på ner som en jojo. Det om det. Jag tänkte, anledningen till att jag gör den här inspelningen, det är att alla ljud här på natten, de här tupparna kan inte vara kloka när de gal mitt på natten. Här är vår grannes tomt. Våra vindruvor. Nu sitter jag här och tankar vatten. Som bara till och från kommer på natten här. Folk som håller till att tvätta bilen och bevattna sina åkrar. Här ska vi se, den här dunken är snart full. Och just det, jag glömmer säga att vi befinner oss i Bin Checkmin City i Serbien, forna Jugoslavien. Där har vi Dragans bil. Om du går och ser kameran så ser man ett rött ljus som går för bilen. Det är alltså basstationen för de tre basstationerna för de tre teleoperatörerna. Telenor, MTS och VIP. Här är vi vår mors gamla hus. Jag föddes ju det här faktiskt där. Jag föddes i den här byn 1963. Kul. Nu är det en liten verkstad. Här har vi Felix och Idas leksaker. Och det man borde höra väldigt väl är alla syrsor. Här är vår hund Bocky. Han sover. Ögonen lyser. Vår lilla vakthund. Så. Det var typiskt att tupparna och hundarna slutade precis när jag skulle filma. Jo, där har de andra tuppar. Tuppar som gav klockan ett på natten låter inte riktigt klokt. Ja, inspelat av Gagarin. Vänta nu. Alla partynissar verkar nu ha gått hem. Det var full rulle här nere på gatan för en kvart sedan. Då kanske jag också ska gå och sova så man orkar paddras upp. Inspelat i Checkmin City. Sista dagen i juli månad, 31 juli år 2012. Not looked.